Välkommen till en berättelse om hur det kom sig att ett litet hus på hjul, ett tiny house byggdes i det största utställningsrummet som vi har på Västmanlands läns museum. Att just ett tiny house byggdes på Västmanlands läns museum kan beskrivas som ett resultat av en rörelse i, i samtiden som handlar om att många söker nya sätt att bo och leva. Men det kan också beskrivas som ett resultat av en förändrad syn på besökaren till ett museum. Alltså att besökare blir mer involverade och deltagande i museets publika arbete. Det vill säga att en deltagarkultur utvecklas. Det är också intressant att i museilagen står det att ett museum ska bidra utifrån sitt ämnesområde till samhället och samhällets utveckling genom att främja kunskap, kulturupplevelser och fri åsiktsbildning. Därför så har vi på länsmuseet utforskat metoder för den publika verksamheten. Hur skulle vi kunna skapa kunskap tillsammans med besökare? Där nutida samhällsfrågor kopplas till historisk kunskap. Men vi har också utforskat vad samskapande kulturupplevelser kan vara. I Tiny House-projektet, som den här berättelsen handlar om, det, det ingick i den större utställningen Hållbara rum och det pågick från november 2020 till november 2021. Och nu ska vi få höra mer om hur processen gick till och hur den upplevdes. Mellan åren 2019 till 2021 så arbetade vi på länsmuseets publika verksamhet med tema hållbarhet. Vår ambition var att försöka påverka människor och inspirera människor kring vardagsfrågor och hållbarhet. På Sörmlands museum så hittade vi utställningen Hållbart hemma och bestämde oss för att ta den till oss. Den utställningen handlade i korthet om att göra hållbara val i vardagen med fokus på slöjd och byggnadsvård. Västmanlands läns hemslöjdsförbund var vår huvudsamarbetspartner. Genom dem och deras kontakter kunde vi genomföra en massa prova-på-aktiviteter för en hållbar vardag. Som till exempel hur man renoverar fönster, klär om sina möbler eller lagar sina kläder. Eh, en del av rummet fick helt enkelt bli en verkstad. Och genom ett samarbete med studenter från Mälardalens högskola fick vi hjälp med att hitta vår slogan för projektet, Du kan också. Planerna för rummet växte och blev till slut till ett stort projekt som vi valde att kalla Hållbara rum. Och av en slump så sprang vi på Oksenja och Sara från föreningen Flix som letade efter en lokal för sitt drömprojekt. Att bygga ett hållbart tiny house med bara kvinnor. Perfekt, kul och helt rätt för vårt tema. Men skulle det verkligen gå att bygga ett hus inne på ett museum? Ja, helt lätt var det ju inte måste jag erkänna. Det var många praktiska frågor som skulle lösas för att kunna genomföra detta. Säkerheten för våra besökare till exempel. Och Det löste vi genom att sätta upp ett byggstängsel kring hela bygget. Men då blev ytan lite mindre och på den ytan så skulle man då få in den specialbyggda trailern som huset skulle byggas på och allt virke som behövdes till det. Eh, och bygget var också öppet för våra besökare. Men för att få tid att bygga mer och hålla kurser även utanför våra öppettider så behöver vi gö göra noggranna byggscheman och lösa allt det här med avlarmning och bemanning och allt som vi har på museet. Och så kom den en pandemi och krånglade till det mesta också. Men vi genomför det enda projektet, och det är vi stolta över. Vi hoppas att vi därmed har inspirerat våra besökare och, och väckt tankar kring vardagliga val och praktisk kunskap. Men hur var det för de som byggde huset på museet? Ja, här kommer föreningen Flix för att berätta mer om sina tankar och upplevelser. Vi är föreningen Flix, eller från föreningen Flix. och... Eh... Ja, Det var första gången som vi byggde ett hus, och det var vår första utställning. Eh, och Att bygga på museet, det var ju... Det var rent, det var bekvämt, det var skönt, skönt klimat. Det fanns toalett, eh, det fanns en verkstad och människor som kunde hjälpa oss med alla olika bekymmer som vi stötte på. Eh, men vår del av utställningen skilde sig lite från resten av utställningen, kan man säga. Precis. Alltså när man kommer till ett museum så är det oftast väldigt ordnat och städat och det är liksom fint. Men vår del av utställningen, det var ju stökigt och det var material överallt och det är mycket liksom byggdamm. Mm. Jag tyckte det var väldigt härligt med den kontrasten. Mm, det var intressant. Och en viktig del av vår vårt bygge var att vi, vi involverade användarna och vi hade kurser. Så vi hade brevlådor där vi samlade in vad de tyckte om utställningen och om vårt bygge. Och redan från början så hade vi som mål att inte bygga ett hus som man brukar bygga. Vi var intresserade av vad det betyder att bo. Och Då ville vi prata om vad man gör, hur man känner sig när man bor. Och och, ja, istället för att kanske prata om Här ska vi ha köket, här ska vi ha badet och här ska vi ha hallen. Eh, så vi skapade huset lite eftersom, när vi reflekterade och gjorde. Och vi hade ingen ritning, till exempel, utan vi förhöll oss till en storleksmall. En begränsning i storlek som byggde på att vi skulle kunna rulla ut huset ur museet, genom den porten som fanns där i traversen som inte var så stor heller. Så att. Nej. Det var en begränsning, ja. men också en rolig utmaning. En utmaning. Så huset rullade ut i ett visst skede av bygget. Sen har vi byggt på lite mer på höjden efteråt. Mm. Och en viktig del i bygget var ju också att vi ville inte köpa nytt material utan vi ville bygga med material som redan finns. Eh, så att vi gav oss ut på, på jakt efter material. Eh, sånt som skulle kastas, som andra ansåg var fult, eller det var snett eller trasigt. Eh, men vi tog oss an materialet och tog det till museet eh, och försökte bygga med det. Eh, och det gick ju bra. Uh -huh. Även sneda plankor går att använda. Det går. Det var det att det tar lite längre tid eh, och det behövs lite mer tålamod. Mm. Eh, men sen är det också kul att vi inom vår grupp också diskuterar är det här skräp eller inte. Och vi är ju inte alltid heller riktigt överens om om det är någonting vi kan använda eller inte. Mm. Uh, men vi samlade på oss mycket material. Vi hade ju vår begränsade yta på museet. Uh, och det uh, blev mycket material, så en byggyta blev ju liksom mindre och mindre. Så att Mycket tid gick åt till att flytta material, så att vi kunde få yta och bygga. Eh, sen var ju också verkstaden på andra sidan av museet. Så att vi har gått många vändor med allt material, från bygget till verkstaden och tillbaka. Genom en annan utställning. <laughs> Precis. Eh, och Det har också varit lite roligt, för att den utställningen ger ju också inspiration till vårt bygge. Mm. Vad det att bo? Och vad det är att bo. Ibland kunde det hända att besökare inte trodde att vår utställning var en utställning, utan att det var någonting som höll på att byggas på museet. Mm. Precis, De skickade in och sen så vände de ja. och gick därifrån för att de trodde att det var någonting som inte var klart. Mm. Men då var det bra med våra brevlådor som mm. lockade dit dem. Vad är Med stora skyltar. Eller inte jättestora kanske. Men Vad är att bo för dig? frågade vi dem. Mm. Så kunde de skriva lappar och lägga i. Och det är ju... Många fina svar, tycker mm. jag. För att det är så väldigt olika mm. för alla vad Bo är för nånting. Jag vet att vi fick något svar att det är en trygg plats mm. att vara på. Att längta till? Mm. En plats där man kan träffas mm. och få vara med sin familj. Mm. Och ibland så var det grejer också. Men vi var väldigt intresserade av det här att mm. göra för att komma undan det som vi oftast tänker när vi tänker att bygga hus. Mm. Att det ska vara så funktionellt. Förvaringsutrymmen och sånt. Och det är väl det som är så roligt, tycker jag. För att nu har ju huset rullat ut från museet. Eh, och huset är inte klart. Och vi vet ju fortfarande inte hur huset kommer att se ut Nej. Nej det är klart. Så nästa steg blir ju att huset ska åka till Retuna folkhögskola. Där studenterna ska få bygga det inre landskapet. Ja. Yeah. Ja, och sen får vi se vad som händer med huset. Det hade ju varit jätteroligt att få fortsätta och visa upp huset på något annat museum. Mm. Det står på jul. Vi kan rulla det Det är till fler platser. Och vill ni veta mer, kontakta gärna oss i Flix eller Västmanlands läns museum.